Klart man vet vad fantasy är. Men det finns ju så mycket fantasy. Kan man dela upp genren i mindre bitar på något sätt? Vad är portalfantasy? Och vad i fridens dar är nedsänkningsfantasy? Tjena och välkomna till Fantasykanalen. Idag har jag inga recensenter med mig här som jag brukar ha. Däremot har jag Stefan som jag har berättat lite för oss om vad fantasy är tidigare. Och jag tror han ska fortsätta idag igen. Så glöm inte prenumerera på den här kanalen och gilla och dela vidare och följ oss på Instagram under Fantasykanalen. Och kommentera om ni vill att Stefan ska prata mer eller mindre om vad fantasy är i framtiden. Vad är det nu då, Stefan? Mindre? Det finns oerhört mycket här som vi inte har tagit upp ännu. Jag oroar mig fortfarande över detta. Vad menar vi egentligen när vi säger fantasy? Vad är det här för en genre som kan ha allting från drakar till häxor i Engelsfors till, jag vet inte allt vad vi kan hitta på. Man kan ju ha nästan vad som helst. När slutar det då att vara fantasy? Och det behöver vi ju veta i den här kanalen faktiskt. Ja, vi måste veta vad det är vi pratar om. Ja. Så hittills har vi klarat av två litteraturvetare som man brukar ta upp när det här kommer på tal. Men det finns en till. Oj. Vi måste prata om Farah Mendelssohn. Klart vi ska. Ja, så nu... Ja, jag gör det helt enkelt. Ja, gör det. Spring! Ja, Farah Mendelssohn alltså. Nu ska vi förstås inte prata så mycket om henne som om hennes idéer. Och det är idéer som har blivit väldigt populära bland de som forskar och skriver om fantasy. Farah Mendelssohn är brittisk akademiker och litteraturkritiker och fokuserar sedan åren kring millennieskiftet på science fiction och fantasy. Som de andra vi har tagit upp i den här serien har hon skrivit massor. Men det som fått mest inflytande handlar om hur man delar in fantasy. Mendelssohn pratar om hur fantasyberättelser konstrueras. Och då finns det inte bara en sorts fantasyberättelser. Hon säger att det finns fyra sorter och att de skiljs åt av hur det fantastiska kommer in i berättelsen. Vi tar de fyra sorterna här och nu, rakt upp och ner. Och om någon undrar så kommer de ur Mendelssohns bok The Rhetorics of Fantasy. Fantasyretorik från 2008. Nummer 1. Portal fantasy. Här följer vi huvudpersonen in i en fantastisk värld genom någon sorts portal. Böckerna om Narnia fungerar så, och det gör trollkarlen från Oz också. Men portalen kan också vara att ta sig till en mer fantastisk del av samma värld. I Harry Potter upptäcker Harry häxornas och trollkarlarnas dolda samhälle, och i Sagan om ringen lämnar hobbitarna det någorlunda trygga fylke för att ta sig ut bland trollkarlar, orcher och enter. Så de har så att säga hamnat i en ny värld i samma värld. Då är det ändå portal fantasy. Huvudpersonen i den här sortens fantasy ska nästan alltid ut på en quest. Det finns inget bra svenskt ord för quest, men det är ett slags ödesmättat uppdrag för att rädda världen. Eller rädda någon eller något annat som är illa ute. Stoppa Lord Voldemort, förstöra härskaringen, den sortens saker. Så huvudpersonen questar på och lär sig mer om den fantastiska världen hon har hamnat i, tills hon förstår den och kan lyckas med sitt ödesuppdrag. Läsaren hänger med huvudpersonen och får veta allt genom honom eller henne. Man behöver inte fundera över hur saker hänger ihop. Det förklaras. Ska vi ta ett exempel från någorlunda modern ungdomsfantasy har vi Ett hov av taggar och rosor av Sarah J. Maas, där människan Feyre hamnar i älvriket och måste lära sig hur allt fungerar där. Och till sist ger sig ut på en quest för att rädda riket. Nummer 2. Nedsänkningsfantasy. Här sänks vi ner i en fantasyvärld utan att få några förklaringar, som vi fick i portalfantasyn.
Karaktärerna i boken har levt hela sina liv i den här världen och tycker inte att den är det minsta konstig. Och vi får reda på vad de hör och ser och får sätta ihop det bäst vi kan för att försöka förstå vad det är som pågår. Det blir inte någon förundran om det till exempel flyger förbi en drake, för det fantastiska är ju karaktärernas vardag. Ofta handlar berättelsen om att karaktärernas värld håller på att gå under på något sätt. För när allt redan är känt och inget finns att upptäcka är det i princip åt det hållet författaren kan gå om det ska hända något. Exemplet här är Järnulven av Siri Pettersen. Pettersens värld innehåller mängder av fantastiska saker som karaktärerna ser som helt normala och som läsaren måste plocka upp ledtrådar om för att kunna begripa. Nummer 3. Intrångsfantasy. Här tränger det fantastiska in i vår värld, eller för all del i någon fantasyvärld, men ofta är det vår värld. Det börjar ofta med någon sorts litet, övernaturligt hot som blir allt större. Faran byggs upp, hotet kommer allt närmare, huvudpersonen försöker övertyga andra om vad som är på gång, men de tror inte på det. Och nu kommer snart den stora katastrofen. Det svåra för författaren är att göra ett slut som inte blir en besvikelse efter all uppbyggnad. Exemplet här är Bergtagen av Camilla Sten, där det börjar med att en kille försvinner i skogen och att det uråldriga hotet från skogen sedan byggs upp och upp och upp. Nummer 4. Gränsfantasy. Det här är en ovanlig sorts fantasy där författaren leker med läsarens förväntningar på vad som är verkligt och vad som är fantastiskt. Det gäller alltså att läsaren har läst ganska mycket fantasy, så att hon eller han har rätt förväntningar. Jag vet inte någon modern ungdomsfantasy som fungerar så. Ett exempel Mendelsohn själv tar upp är Joan Aikens novell Yes, but today is Tuesday från 1953. Där dyker en enhörning upp på en familjs gräsmatta och familjen blir mycket förvånad, för det är ju tisdag. Övernaturliga saker händer alltid på måndagar. Vad gör enhörningen här på fel dag? Vår egen fantasyexpert Stefan Ekman hade ett annat exempel. Diana Wynne Jones novell The Plague of Peacocks från 1984. Där en knepig situation behöver lösas och alla väntar sig att en liten pojke i grannskapet ska göra det. Läsaren förstår inte alls vad som pågår. Det var alla fyra typerna av fantasyberättelser. Och nu sitter ni säkert och tänker på fantasy som inte passar in på någon av dem. Och det är inte så att varje fantasybok eller fantasynovell måste följa något av de här mönstren. Mendelsohn säger själv att det finns berättelser som spränger gränserna. Och att fantasyförfattare ofta lånar strukturer från andra genrer som deckare eller vad det nu kan vara. Poängen är att väldigt mycket fantasy kan delas in på det här sättet. Det är inte alla som håller med. Att dela in fantasy efter hur det fantastiska kommer in i berättelsen vet jag inte någon som har protesterat mot. Men en del tycker att Mendelsohn överdriver mönstren i de olika typerna. Det kanske inte alls är så att intrångsfantasy måste ha den där kraftiga uppbyggnaden och att allt förklaras för läsaren i portalfantasy. Och så vidare. Så var hamnar vi till sist med frågan om vad fantasy är? Man kanske kan säga att det är när författare skriver om saker som de vet är omöjliga och inte försöker förklara dem vetenskapligt så som man ofta gör i science fiction. Dessutom finns det en särskild struktur på berättelsen. Atterbury pratade om ett lyckligt slut, Clute om ett fel i världen som rättas till efter att huvudpersonen förstått hur allt hänger ihop. Mendelsohn pratar om de fyra berättelsetyperna som vi har tittat på alldeles nyss. Och så finns det inga skarpa gränser. Det är inte så att något antingen är fantasy eller inte. Det kan vara mer eller mindre fantasy. Men till sist finns det ett väldigt lätt sätt att säga vad fantasy är. Det är det som står på fantasyhyllorna i bokhandeln. Så, det var skönt att vi fick det utrett. Det här var sista avsnittet i den här miniserien, men Fantasykanalen fortsätter med fler recensioner, intervjuer och vad vi mer kan hitta på. Prenumerera gärna så att du inte missar påhitten, och så var hygglig och gilla det här avsnittet och dela det med någon som vill se det.
så ses vi snart.